Nästa vecka kommer ett nytt avsnitt i den här serien Vi på vår gata. Och då handlar det om Rachel och Billy som båda vill bli valda till skolans representanter i det nya ungdomsrådet. Men vi har ju barnprogram i morgon också. Och klockan 7 kommer Mumlan som är ett program för våra allra yngsta tittare. Det blir lite fakta och lite skoj med Gösta Ekman och Lena Söderblom. Och så blir det en saga om Anders som är 3 år. 20 minuter över 7 får vi höra en annan saga, en saga om häxans kvast. Så välkomna tillbaka igen imorgon klockan 7 till barnprogrammen. Ha en bra lördag. Hej då så länge.